Tjena dig igen. Ja, det är skripen där utan stjärna. Här är stjärna ändå. Jag pratade tidigare idag om det här med fågelmatargrejerna där. Och det var många som tyckte att jag skulle ringa till bostadsbolaget. Ja, det gjorde jag. Och prata med en som är ansvarig här, som är lite chef i hon tjejen där. Och hon svarade och frågade henne om hon hade tagit ner mina grejer där nere i trädet i tvättstugan. Nej, det hade hon inte gjort, och kände hon inte till, men resten var. Så fick jag en annan röst i luren. Som kom in i luren till mig. Och det var inte Nisse, det var inte Sven. Det var Abdullah eller något liknande. Du är inte på ha sådana, du får inte mata fåglarna där, det går inte, du ska inte göra så. Det är förbjudet. Jaha, vad har du gjort med mina grejer då? Ja, de hade han slängt i skogskanten, en bit därifrån. I alldeles i kanten på skog och skog. Det är inte så, ja, det är ju trä och skit där, va? Christina Rodiner. Men, så de ligger där vid kanten, sa han. Ja, men varför slängde du dem där för? Han går och tar mina grejer och bara kastar. Jag har inte bostadsbolaget att göra med. De har ju inte med det att göra. Alltså mina grejer, att de tar ner dem med en sak. Men de ska ju fan inte bara slänga dem i skogskanten. Då får man ta reda på vem som är. Jävla blattejävel alltså. Så jag gick och kollade där. Det var ju mycket riktigt. Så låg de med i skogskanten när han slängt om det. Med fru och alltihopa. Så jag hängde upp dem i andra trä där som var där i skogskanten då, fanns gamla trä och skit. Jag hängde upp dem där igen nu då. Och se om de fåglarna hittar dem och kommer dit då, vad det hoppas jag att de gör, för att de är ju där i skogen också. Men när jag kommer ner där så är svatten där redan. Han ville gå ut förut, som jag sa, han ville gå ut i regnet. Han gick ut igen. Men det var han där nere, och han är där och lurar på fåglarna och jagar dem. Och det är ju inte så jättebra det heller. Men nu följde han med mig in igen ifrån regnet ute, för det regnar ju ute, så nu är han inne hos mig i värmen igen. Han var pisseblöt när han kom in nu. Men jag tror inte vad han ska ut och göra och jaga fåglarna där borta. Jag tycker inte om det. Jag hoppas inte han får tag i någon. Men nu vet jag vem som har gjort det här i alla fall, men det är jävla dåligt att göra på det viset tycker jag. Och ta ner andra människors egendom, då får de sätta upp lappar i svalarna så de gör. Med alla andra jävla skit, de tapicerar ju svålarna med det här förbandade lappar och allting. Då kan de skriva en lapp och som har hängt upp de här grejerna, fågelmatgrejerna. Du får komma och hämta dem hos oss här nere, för vi har dem här, för du får inte lov att göra så. Nej, det kan han inte bemöda sig att göra, det jävla arslet. Fy fan alltså. Och hem till, du kommer ifrån istället. Ta med dig din släkt och vänner också, så slipper se det här i Rannebergen. Det finns ju många som jobbar här i bostadsbolaget invandrare som är jättebra, men alltså han skulle vara duktig, den här jävla grisen. Men nu vet jag i alla fall, nu har jag fått en lösning på det, och man har hängt upp dem där borta, han hade slängt dem i träden när det är nu så gott jag kunde. Så får vi hoppas att fåglarna hittar dit, det gör de säkert. Men gud i himlen, vad förbannad jag blev när jag hörde vem det var och vad det var på den människan, alltså. Jävla var jag blev. Men jag tror inte man kan få lov att ha någon glädje. Nej, de där jävla råttorna och mössorna, de finns ju här ändå oavsett om jag matar fåglarna eller inte. De finns ändå här. Så det är ju inget konstigt med det. Nej, fy fan. Jävla pack. Ja, då vet ni det, gott folk. Säger vi. Tjingeling.